Tja, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Nu ska vi testa en nyzeeländsk tapavera. Eller är det kiwin som vi säger, eftersom det är en kiwi därpå. Har absolut ingenting med det att göra, mer än att det är en massa nyzeeländska ingredienser. Ölen är spansk från Garage Beer Company. 7%, det är en nejpa. Vi ställer den upp och ner för att det är upp och nervända dagen i dag. Är det inte alls det? Det är Grill som har skickat den här. Stort förbannat jävla tack helt enkelt. Det är magiskt. Jag säger ju spanskt. Det är ju katalanskt om man ska vara kinky. Jag är inte så kinky på det. Men katalanerna brukar väl vara jävligt kinky på det där. Nyzeeländsk humle brukar ju vara jäkligt trevlig. Och satan vad gul den var. Jävlar, det där är vackert. Riktigt snygg. Har du ett lämpligt glas eller vill du smaka sen? Jag kan smaka. Bra humle, skönt, potent, friskt, lite apelsin kanske. Vitt grape. Det var någon som försökte tuta i mig att det här, vad sa jag att det hette? Aniara. Det vita i apelsiner och sånt. Heter det? Det var inte Aniara. Något sånt i alla fall. Jag bara, ja, någon kan lika gärna skämta. Jag sökte. Nej, men det var nog alla. Det, för alla, det var latinskt, det vita där. Alla, något sånt. Alla man. Ja, jag släppte. Den kan bli stickig, säger doften. Jag hoppas att den inte är där, för då är den god. Tjingeling. Albedoen. Albedoen. Jag har ingen aning. Hej på er. Friskt, humligt, gott. Inte stickigt. Kolla vad det sitter kvar på kanten här. Det är så mycket sådär. Det är bra viskositet i den här rackaren. Men det här var lite av en smekning, får jag lov att säga. Lite frän, men det är inget att bråka om. Antalpsnittet ligger på 3,96. 21 veckor. 21 vänner checkade in den och då var samma snitt där. Så att, lite svårt att bestämma mig. 4 eller lite över. Vi sätter 4-1 för Tapavera från Garage Beer Company, eller Kivin som vi säger. 4-1, tjena! Thank you.